idag tänker jag göra en Chiquelle-haljen, för att varje månad så har jag ett samarbete med Chiquelle. Så att det här blir mars månads Chiquelle-hal. Och det här blir ingen vanlig hal, utan för det första så står jag upp idag, om ni ser det, jag sitter inte på min vanliga plats. Och för det andra så ska Jocke testa de här kläderna också. Så först kommer ni se dem på mig, och efter jag har pratat lite om dem så kommer ni se dem på Jocke, eller på Jocke. Och det är för att, alltså det finns ju enligt er och enligt många andra, alltså mig med, jag bryr mig inte så mycket, men det är väldigt många som tycker att det inte finns några tjejgrejer och killgrejer, utan att alla grejer, eller det finns inga kön helt enkelt. Så därför ska ni få se hur Chiquelle-kläder ser ut på en kvinna och på en man. Så nog pratat om det, nu kör vi igång direkt, och den första tröjan har jag på mig här och jag älskar den. Det är en vanlig svart tröja med så här snörning, bara att snörningen går ner väldigt, väldigt långt ner. Alltså om ni ser här, så, alltså mina byxor börjar här. Så att den går ju ner verkligen ända ner. Men den är inte så himla så här vid brösten. Så att man visar inte för mycket helt enkelt. Vilket jag tycker är, det blir sexigt men inte too much om man säger så. Den har, alltså det är ett linne med ganska tjocka band eller man säger så. Och sen har den en liten krage här uppe. En lite tjockare modell om man ska säga. Och den går väl hit ner. Ja, och sen på baksidan så är den bara helt vanlig svart och inget mönster eller inget piff, puff, piff. Ja, ni förstår. Men jag gillar den här jättemycket och jag har den i small, tror jag det var. Ja, om jag säger fel storlekar så kommer jag i alla fall länka allting ner i beskrivningen så ser ni de rätta storlekarna där. Men nu går vi till nästa. Här har vi då nästa plagg och det är en lite så här krämfärgad liten topp. Och det är en typ magtröja, en lite kortare topp. Så att den här går ju lite till naven typ. Och sen här nere har den en väldigt fin detalj som är, men jag vet inte vad man ska kalla det. Men jag tycker det är jättefint att den liksom inte bara var en helt vanlig kropptopp typ. Utan att det var lite detaljer här nere. Och på baksidan är den bara helt normal eller vad man säger. Och jag har prislappen kvar så det är den som sticker ut där. Men den här tyckte jag också om jättemycket. Och jag tänker mig att ha den på sommaren med en liten typ så här kjol som går lite längre upp eller om man säger. Så det tror jag blir jättefint. Och den passar till mina naglar. Här har vi nästa topp och den är vit och väldigt så här flowy. Den har ganska transparent tyg här under och sen ett lite tjockare tyg över. Fast det går liksom inte ända ner. Den har en liten söt grej här som man kan knyta eller bara ha så här, det väljer mig liksom själv. Men jag valde att knyta den fast nu knöt jag upp den så att nu får vi knyta den igen. Men vi kan ha bara så där. Den är väldigt tunn så det är ju väldigt så här, alltså en sommartopp liksom. Det är inget man kan gå runt i nu kanske. Eller att man får bland lite tjockare jacka på sig. Här bak har den, nu vet inte jag om ni hör mig, men här bak har den ett lite transparent tyg här i mitten och sen en liten V-ringning. Jag tycker den är jättesöt, men jag gillar inte så mycket när det är så naket vid axlarna. Det är som att jag är så himla bredaxlad, så att när det går liksom den här formen så blir jag ännu mer bredaxlad. Men om man har håret så här så syns inte det lika mycket. Så där har ni ett tips mina bredaxlade vänner. Så här döljer ni era breda axlar. Här har vi lite mer topp som passar lite mer nu när det typ är på väg att bli varmt men det är fortfarande lite för kallt. Det är en ganska tunn tröja men ändå, alltså, tunn men också tjock så säger jag om allting. Men den är inte jättetjock, utan fast den är inte jättetunn heller utan den är någonstans mitt emellan. Den är ribbad och den har en liten så här, V-ringning här med en liten, det ser ut som en typ knut här. Jag tycker det var jättegulligt men jag vet inte. Och sen har den liksom ett, det sitt här under så att det blir för boob, sen kommer det ut lite mer. Så det ser väl ut som att man har lite större bröst än vad man har. Typ. För att det blir lite mer flowy här. Det sitter liksom inte så tight. Och sen är det tight i magen. Chiquelles tröjor är lite kortare än vissa andra tröjor. Så att den här är som de andra tröjorna. Fast det ser lite kort ut. Men de har ganska korta tröjor. Och sen det jag reagerade på att de hade väldigt långa armar. Alltså när jag tar på mig den så får jag liksom dra upp lite så här för att det blir, de blir väldigt långa helt enkelt. Men den här är jättestretchig så här, som jag brukar säga om allting. Och det är verkligen Chiquelle-kläder. Så att jag vet inte vad det är för size. Men jag kommer ju länka allting där nere i beskrivningen som vanligt. Så att ni ser ju sizen där som jag sa innan också.
Men den här tycker jag är jättefin och den är lite gråspräcklig. Så den är inte enfärgad, utan den har liksom lite ljusgrått, lite vitt, lite mörkgrått, lite svart kanske till och med, jag vet inte. Men jag tycker den är jättesöt. Det är en vanlig topp helt enkelt, som har en liten knut här. Cute! Och nu ska jag visa er typ världens gulligaste grej, och det är den här dressen. Det är en så här play suit och den är så himla söt. Det är inte i vanliga fall, alltså jag har aldrig köpt den här i vanliga fall, men jag tycker den är så gullig och jag är så glad över att jag klickade hem den här. Den har ett så broderat tyg här, vad säger man, lite så här väldigt, väldigt genomskinligt, så att ni ser ju min BH här. Hade jag inte haft en BH så hade ju, då hade ni sett too much, om man säger så. Och sen har den jätteflowiga shorts så att det nästan ser ut som en klänning. Men nu kommer jag ställa mig på soffan så nu kommer ni inte se mitt huvud för att det kommer kapas. Men jag vill att ni ska se hur långt ner den går och så. Så här ser den ut och jag älskar den. Den är så jäkla fin alltså. Och den är jätteskön. Den är liksom helt flowy och allt sånt där. Och sen har den en dragkedja här bak. Och det här är den finaste playsuiten eller byxdressen jag någonsin sett. Och den är finare på än när man klickar hem den. Ja. Den här tröjan är verkligen min stil. Alltså verkligen jonnig. Men den är marinblå och jag tycker att det passar bra i marinblått. Blondiner passar väldigt bra överlag i blått. Eller alltså, brunetter och svarthåriga, rödhåriga och grönhåriga och allting passar säkert också. Men jag tycker att blondiner passar bra i blått helt enkelt. Den här är räfflad, ribbad heter det. Och den är väldigt så här uttöjbar också, eller stretchig. Alltså verkligen jättestretchig. Och sen har den små knappar här och helt vanlig tröja, fast med knappar. Och det allra sista plagget är den här klänningen. Den har små så här spagettiband och sen lite urringad, eller v-ringad här framme. Ganska så här tight, eller den är väldigt tight och figursydd. Och sen har den en detalj här bak som är en snörning, vilket jag tycker gör hela klänningen. Och nu kommer jag kliva upp här på soffan igen så att jag kommer visa hur långt ner den går. Och som ni ser så går den liksom ända ner till knäna. Så, nu ser ni. Den går ända ner till knäna och alltså, jag brukar inte gilla mina höfter, men i den här klänningen gillar jag den verkligen. Det blir verkligen så här. Det blir liksom classy men ändå så här pricken över i typ. Jocke vill att jag ska ha den här på guldtuben, men jag vet inte. Jag vill nog ha lite mer färg än något svart. Men vi får se, jag kanske har den här, vem vet. Så där, nu har jag visat hur alla kläder sitter på mig. Så vänta kvar nu så kommer ni se hur kläderna ser ut på Jocke, eller de han får på sig i alla fall. Men tack så jättemycket för att ni kollade på den här videon och jag kommer länka allting här nere i beskrivningen som vanligt. Tack så jättemycket för att ni kollade och glöm inte att kolla nu direkt efter så ser ni hur de ser ut på Jocke. Bye bye! This town's so late.